Hei tid, så det atter her vi har nødgen parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, hun bare teker opp og hun redigerer. Og så det Paul Fære, og så selv Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal til så vant, så får jeg spørre Paul. Hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det var bønnemøte, ja, så i Bethesda. Mannakvalt, ja. Det jo heter George Sullivan firma som om Josef. Det den sista kapitlen i Første Mosebok. Og her kommer så nek fram om hvordan løyvansar verre og hvordan han jo endar røysene. Og det ser han hodtakende at minnes jo og ikke frukt at man kan sammanbæra det vi løyver tja mange mennesker. Akkurat det som hender ta jo i man blir gammal eller ta man stendet midt i løsens kattle, ja. Og jeg har lese her noen fra vers 14. Ta Josef så hei gjera fægershoin for han atter til Egyptalands. Bæg han og brøver hansara. Og alt hei og var færen vi honom til gjera for fægers hansara. Ta i brøver Josef nu savva fægers tar av deg og sattetar. Best Josef ikke for å kasta hæter åk. Nu og løna åkon atter alt er ytla. Og vi gjør det honom. Ta sendte til Josef på og låt å si han. En papet til en døye. Alle han åkken hetta. Så la skulle til sida ved Josef. Gave fire brøren til noen til og i tar av forbråtelse og sinta. Til tar gjør det ytla vitt. Så fire djevne åkken som øysen tjener gode færgstånds. Mister åkkara. Ta græt Josef. Ta det sendte honom hese på. Og sattene kom og brøver hans røysene sjalver og fotle nye for honom og satt og vi skulle være tænare satt her. Men Josef sier vi tar øttest ikke det ikke godt det ikke godt sted. Tid hatt og ilt i hova møte mer men godt hei i hova a venta til godt for jeg leta henta til og i nu hever hent alda nekkom falt seg løyve. Øttest ikke. Jeg skal søtja tikkon og kvinnon og bøtnon tikkara til gauva. Såles okka i han tar, og ta seg bluttlig av vitt tar. Og Josef var byggvand i Egyptalandet, bæg han og hos færgsansara. Josef var 120 år. Josef kan søtja bøtn Efraims i 3 li, òsne bøtn Shamaker, sine Manassa, var født og fendja Josef. Og Josef sier vi brøver søgnar, tar ikke nå, men god skal visselig søtja til tikkara, og føre tikkun ur hesen landet til landet, og han vi hei lova Abraham, Isak og Jakob. Og Josef tok av sinom Israels, og sier, ta nå god sær til tikkara, føre ta bøynmøyne borster hiane. Josef døg 120 år gammal, og han var balsamera over og lagt i kist og i Egyptaland. Det er han som jeg hoksa om å lese, og det et ekkelig grupande stitje av skriftene. Særlig om brørene. Det er et hoksa om hvordan det er vi han og Aren. Ja. Og hvordan han atter og atter hei oppleva dette her som han måtte i Jøkken, bæge av brørens høynen, og så tar det selte han til Egyptalands. Og da han var huset til Potifar, og så atter her, da han var rundt, og han var kort i fenghus. Og alle veien i Jøkken stod han rundtene, for det godt så Ja. Det er det som jeg særlig husker om. Det som jeg legger mest til det. Ta græt Josef, ta det kjent han hese på. Ja. Hvor helt han græt? Ja, det er nekka som kommer fram her.
ta han för bo först Ja. och så kom tar attarna själva då. Ja. Och det heter här att har du brötter då. Till Jakob han säger här och säger till vers 1 så skulle det se av Josef fyra bröder tog de till och i tar ha för brott sig tar ha för brott sig synta tar gör det illa vitte så fyra gevne akkom och så kommer det till som ösene tjänar gode färgstånds mister torra ta grät Josef ta ut och sände honom hesebo. Ja. Ja, här man kan också säga till hvor jag gräter. Ja. Jag har alltid han skuffar. Jag har alltid han där inte chatter Ja. av kanske bäja pappan någon Ja. och eisen av badgen någon. Ja. Tui att här är ju länk tui gintjena. Ja. Och han har vurst han öllom bära gaska. Ja. Alltså tar ha onka grund till att öttast. Och är tatt eisen svärde som alltså gör här. Ja. Han spyr tar ta alltså tar vill jag ge sig tjänare och fot ja. Sen kom bröderna så eisen själva och fot i 4 år och så att vi skulle vara tjänare så här. Ja. Men Josef säger vittar öttest inte. Och så spyr han det här. Er ta och i Guds stä. Ja. Jag har alltid Heseberg här att han grät och att det som man säger här Ja. visar här att han är inte rockna vi att här för att komma alltså omatter att för han så är allt ute av världen Ja. och han inte att här skulle väl känna det. Ja. Ja. Annars Josef framsätter det som en firmynd av Kristus, ja. Ja. Och det han av i voisna. Ja, det akkurat här är så faktiskt eisen i hukse. Ja. Da jeg sier at Josef var skuffauer, så det på tammatan som skilda at han har sorg iver. Han syrker iver til at han ikke komne langer og i forholden til han. Så han har givet han, altså alle som kærlega, han har givet alle sånne fyrtjøving, og så kommer der nå så nek var at han og sier vi han og be om fyrtjøving for det som han lengst siden heier ut av verden. Ja. Og her hos er faktisk det at ta i vidt komma til Jesus på talmaten som om at vi har bruk for atter og få vite fra at han har fyrtjøving og kon. Ta tykker faktisk at han kan kjenne sorg på samme måte som Josef tar han græt. Det tar her egentlig å pynte på seg selv. Ja, nettopp, ja. Fra Josefs side så var alt avklara. Ta han græt her ta var til borstjånen. Ja. Og han brast og drar gråta. Han var ute og gråta. Han var ute og gråta, ja. Ja. Og ta var alt avklara fra hans side. Ja. Og han fikk sendet her etter pappan nesten og at husen her. Ja. Og nu så lenge tog at han nå at nu kjenner at jeg ikke sikrer noe på hendene her. Og jeg sikker faktisk til at, ja, nu jeg minns så smaldronker, man plødde å si at da man kanskje ikke kikker seg pentelokser, så det voksne, ja, nu grædde jeg spapp, ja. Da brukte man øynene i forbøtten om fyr, jeg håper som man gjør det langer, ja. Men hvis man skulle først ha det her tanken hvor jeg, ja. Ja. At ta vid komma som om att vi är otrygg inför i hamna, inför färgerna. Jag ska skja gräter, men jag tycker att det tar ligger ut. Jag vet inte vad du allt. Nej, alltså personligen så fick jag så stora stickningar att bara läsa. Ja. Den kapitlen tror jag att nu läser jag det första. Så ja, det tar ju i papen döda. Ja. Alltså och första Mosebok har trosjort. Jag tar fatt Josef om man i andligt färgsvunns grät och kysste han. Och så säger Josef vid lacknarna som var mittlen tjänare hansara att skulle då balsamera färger hansara. Lacknarna balsamera och
ta Israel. Hetta tog 40 dagar, så länge tog i tekra balsamera. Egyptar gråt om han og i 40 dagar. Ta så sikkert det han efter han var ute, sier også vi husvalg faros. Har vi funnet nøye for egen tikkara, så tåse 4 med vi faros såleis. Pape tog meg i øy og sier, ta deier, gjerne med ta i grøvene som har vel at gräva mer og i Kanasland. Lät med til fære her og gjøre fæger. Jeg skal så komme atter her. Og fares være i fært og best og gjøre fæger til henne. Så det samme han har vel lætet til Sverige. Så får jeg også fast det, gjøre fæger til henne. Og vi har noen for alle tjenere fares. Tar eldste huskjensere. Og alle tar eldste Egyptaland. Og alt hus Josefs og brøver hansere. Og teikja fæger hansere. Best bøtt så er det småfæg og neitene. Tjasar låtet deg være etter i gåsa. Bei vaknar og hestmenn føra stav i honom, så at det var en ekkelig større skær. Så her så ikke jeg vet at det var nekk just på sjur. Ja, øylet. Ja. Det øylet nekk just på sjur. Ja, øylet nekk. Ja. Det sitter jo i 70 dagar. Ja. Og var det 70 eller var det 75 fall som kom... Ja. Ta Jakob kom. 70, ja. Jeg stod ikke sikkert ikke snakker sammenhenger ut i, men det nekve det er sikkert. Ja. Jeg sa nå den elsker drottningen i færen, at det er sikkert og i 12 dager, og ta skrive også av den danske bløven at det er spørninger om England har råd til å sikkert så langt. Så det kostet snakke forskjellig. Jeg har landet i 12 dager. Men det er så ikke feil her. Nei, men jeg tenkte i øyne til jeg leser til her, at innenfor så var det en som hermer sånn jeg viver. Ivret til man bare sås til gjerne Og ta han sier Aksel Skaldia Tofton til at tatt ikke godt til fire til og i fargen er vi enn koma til gjerne for en øren, altså. Ja. Og det er nok en dørgriper et øye. Ja. Der man husker om falskene og det er lukket som noen gav mester ut, ja. At man kommer at falskene. Ja, just, ja. Ja, det var det jeg husker. Men det som så taler så nekt om måten, og gjerne som å lese, det er det her sambandet som blir skapt av nødgjøn i midtelen, Josef og brødrene. Ja. Og øysene hvordan færen legget om den hjørsta at gjøre det. Han bygger ikke Josef om at fyrt ikke var tøymon, men han bygger tøyfæra til Josef, ta han var færen, papen. Så er det her øyne mindre enn og i familien i samband med hvordan man skal bære seg at rett. Og jeg tykker vi også at det har haft et veldig avgjørelse og alt det som det har vi gjør. Ja. Dette var jeg 4 gjør. Ja. Jeg husker her, nå tenker jeg kanskje en sindre arves vinkel her, Ja. Nettopp at det mynden som Josef på Jesus, særlig og i seg støvende, vi badjene, og det er at det er fullkomne offre som Jesus gjør det for okkene, og som er sannfører om at det er faktisk det viktigste til okkene, det er suttja, og at fæta, selv om det er avfætlet, at vi som så altså när jag kan känna dock när vi är så längt ute. Jag fick en förska tøying av Sancho i morgon här. Och den här säger här i Sancho här att är prägg om det och nej Guds bröda kan. Kände du mig ta, tro du mig nu. Han kom och brötte liv mot helt. Allt det gamla han gjorde det nytt. Det är just det som Guds nej kan. Og han sier
ja, at langt ned sier han, jeg helt at jeg er 8 vera og hesefold, til alt jeg har gjort, alt jeg har sagt, vel jeg tog i enkreie, og jeg var vilster enn, men av Guds nøye og kraft, så liv jeg nå å si fra at du bjergjengen fann, og i Guds gøske og nøye og kraft og Jesu blod. Ja. Og så godt, det er neste vers 16, og så godt at min frelse ei var bygd av gjerning min, men Guds gøske og nøye og kraft og Jesu blod. Ja, ja. Og det lyser øyla vel støvna faktisk tjokken ødlån, Ja. åren og atana. Åren tar vi nødt til å bære alt sjølve, Ja. en av ting som kan være øylig, og så er kjenne Guds nøye og kraft, fullkomne, teker alt av åkken og brøyder åkken. Ja. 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 Men det er menneskelig. Det er altså ikke rikker som det øyer alt i liv i okkara. Og øysen ikke okken, øysen ikke mer sjølven. Og det er så virkjøft og såleis at du først ikke gjort vitt deg. At det brøytes du sjølvor. Du først ikke gjort vitt deg. Nei, Men Herren til bojer, inntil Herren gjør det. akkurat, ja. Såleis som han vil. Ja. Ja, ja. Du nekva tog som fyrir fram i liv i okkara, det kunne vi ikke alltid bare teka lagt Nei. og ikke la gjøyta. Men vi er såleis innretta i og ut i nødja skapningen at vi er vikva, vi er vitande om det, at blev Jesus rønt seg samvisk okkara, og så sier han her i Hebreabran og nødja og vers 24 eller 14, fra deg om verskon. Ja. Blev Jesus rønt seg samvisk okkara, fra deg om verskon, til at henne i noe livande, jo. Ja. God, ja. Og i her ligger så øyelig enn jeg. Og tar man, oi, vøyt her. Så vidt jeg vet at det er just øyne for alle. Ja, det er akkurat det. Det kan ikke enda tekast, det skjønner. Og tar jeg så trekløyde kommer inn og i okkara gjørst, og kanskje øysene, vi møter okken fra øren, så får jeg vite lukka som i bakglas, tog jeg at vi dover ikke å kvila og i ødlån som det er. Nei, det er det. Altså menneskelige til. Ja. Men fra Kristus så jo, brøytes at omkant i. Hvordan han ser Daniel og med etla okkara medmennesker, det er den samme til ødlån som trykker på han. Ja. Han får omkant i atra suttjokken og i sinten okkara. Nei. Sjalt om veikløyde henger opp jo. Det er det. Ja. Det er det. Men jeg tykker vi faktisk eisen til som jeg på en måte følger og har vært ødles i årene Ja. undertonen og kanskje iveskriften til det som vi gjør Ja. at opplyse Ja. at kun gjøre gaske hans, kun gjøre dikter hans, Ja. ta i vid verilig fullt ut suttja, hvordan fire given vi selv ja. Ja. Og særlig hvis vi så gjør det hver seg, Ja. så det faktisk alt trobelig løst Ja. her. Altså, det kommer faktisk trobelig til åkken kommer kanskje alltid, hvis jeg sier alltid, fra tog at vi faktisk missa egene borster av hånden, og tog veldig verst han hever just ena for alle fire åkken og alle. Nettopp, ja. Han sier en sant at hvert voinstokkeren åttan druvor, ja. Og hvert var trygg om kærløs og vær. Og så prøver, sier han, ta i Herrens herre åkken, og for lytla, hva det han sier han? Ta i Herrens herre og for lytla trygg for menneskens herre. Ja. Er det sånn? Ja, det er akkurat det. Og det er her vi ta i hukse at Josef græter her, at han har alle så tøyene råkna vi noen heiton samfella vi badjana hver, og
ta ut här mötas här Ja. av försten tog, ja. Han avdukar sig själva, Ja. Ta tröstar han där som man faktiskt inte skulle tro var görligt, da man också om människa Josef, va? Ja. Men nej, Guds var i honom och i honom, Ja. och han var en firmynden uppa Jesus, ja. Så hvis vi också om människa Jesus, Ja. Guds vid som manna att och människor för vi honom, Ja. så är det bara några färna starkare än det som Josef var utfyrt, ja. Men så det var kanske han har framme där från Hebreerbrevet som tålen la lucka läsa till rätt här. Hebreerbrevet 12 här och jag husar om han som tålen häver borre. Jag syntar har sagt någon sån där emot det. Så tid vi inte trött om åtläs. Ja. I salon tycker jag. Ja. Och till att Josef häver han häver verkligen borre alltså öjligt. Ja. Av tusen tar gör det mot honom. Ja. Men som man säger vet där att god vände till siktning, ja. Ja, det han säger vart och ösnä är också om att tvännande haft att han haft att utöver sanningen och nämnde ju han hämta strafan. Kanst du sära ta ett bra hjärta, vara stoltor, kaltor, näkrantoj. Akkurat. Och tema är säga att det har vi ångat till huxa att det är för att göra. Nej. Det har ångat vara i mun och hjärta. Att vara stoltor och kaltor och sära. Alltså vi vilja oss. Nej. Men att det kan uppfatta sådär det är man gröjer i. Ja. Ja, jo. Ja. Men ta och så ta röntorna som kom in i Löjvåkara och särskilt att det kommer som handamatan som säger Josef att Löjv i Jöknon äntligen är kommit här till som vi nu är om samma vin. Och till när kvar färden. Ja, när kvar färden. Så ser man till att hur väl han är bonavor eller hur väl han är fettler till Guds vilja och i ötlarna. Ja. Det är en fantastisk söva. Och det är grunden att hjärtans inte ma är sig som mer är för gott att vara i tog pasten som han ser till och som han inte verer ta ständer till att vi skulle inte göra hela andra Guds sorg. Ger inte hela andra Guds sorg. Hållen som tid var insikta vi inte ändlösningar där. Men till ångkant i munnen var det tanken att kunna just hela andra sorg. Till jag vet att vi sitter hela andra sorg så ger vi öron systen som är sorg och göra någon. Ja. Hade vi tagit om en annan dag än Eisne här från Jesus 4. Ja. Och här säger han här han säger här jag tycker att det är sammanhängaren här som jag nämnde han dagen att jag kan tänka till vers 20 och inte olyckligt tala kom till den munnen nej slug som gå är till uppbygging. Ja. Som nu tarvar. Så det som höra till få nej igen, ja. Och det är ju akkurat akkurat tala akkurat år. Ja. Som är bindelig i mittel människor, ja. Nettopp. Och tala vid särande år här, ja. Så att vi att det här kommer, det man så säger näst här, att ger inte hela andra Guds sorg, hon som du insiklar vill ändra läsa dig, och så tänker han att roi efter att alla baskläge, allt ilsen, alla vrei, alla gänkor och alla hoan, vara längt fra att det som läs alla önskaper, och ända så vill jag säga, varje tandsdag, gå kvart i anna, miskonsom, så tid fyrtjeva kvart öron, och så har det här, eins og god hever fyrtjivet tikkun og i Kristus, ja. Og tog jeg tykk vi eislet her, som jeg nevnte Johanne, at tar vi suttja, hvordan vidt er det fyrtjivene, ta har vi ikke lagt vi å være hør og svare andre. Nei, men det kan hente sjåan, det kan det, ja. Ja,
Men det netto det som så i Josef, Ja. att det är någon att vara. Nej. Så Nej. Och Han ångat vara här som tar i Atlanten och honom. Han näkran host av era nog plåstad. Men han är värt en plåstad. Så och det släge av avstånd. Han är värd en plåstad. Ja, alltså tar toltan inte. Jag tar året. Ja. Ja, nettopp. Ja, nettopp. Jo. Och det släge av avstånd som vi också om. Jag vill räkna vår till att vara en äka som du vill räkna med till manna. Ja. Men så lyckas som ögon. Han ser inte att ut där. Nej. Och vad det gör till att det vet jag inte alltid. Nej, det är så akkurat det. Ja. Han hej ju finche. Jag sa drömmarna hej han inte bara från sig själv. Det är god givna drömmar. Ja. Och själv föräldern John talte inte till han så tog sig om det som god faktiskt tog sig till han. Ja. Det han så tog sig till ut purasta. Alltså han är fullkomna reiner, ja. Ja. Han är säkläser. Ja. Han tog sig bara till ut som en baden, själv man inte vill att vara baden ta. Han är väl rätt till kom teenager, ja. Ja. Men ta för han första badjarna och så är den ta eisen och föräldern Ja. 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 Och det är ett avstånd som egentligen Ja. är ett avstånd i viaste förstand är det mod god till själva. Ja, självande, men skriften hever, hon lyser alla söjer i löven och tjock om människan. Det är ta i vid, alltså vi ordentligt planlagt, ordentligt avgjort, ikke det nøgt vi människa och leta det mesta til, ja. Men så det omstøver i løven som gjør det at det blir til en människa att vara akkurat så som till ett annat människa inte där vara. Det kan det vara annan vidskift som gör det i löven och att man fär inte. Det kostar flera så igen. Ja. Jo, på såna. Jo. Att ta är så nöjt till. Ja, det stämmer här att ge det åt hansara som dömer rättvis. Ja. Det Paulus säger om sitt egna liv. Han skriver till dig i Korint, alltså att titta har vi inte trångt rum i hjärsta möjnen, men det hjärsta tycker är trångt. Ja. Så ber han det rumka hjärsten. Och så säger han, för mig hävda lojt att höja av att dömdra och tycka. Det är inte tog att han vill vanvira dig. Nej. Men ta döma han för en äka, som han vet god gåteker, ja. Ja, han säger att de inte med självan helter. Ja, ta säger han till ja. Och jag dömer inte med självan helter. God är det han som dömer mig. Så, och det som navnet Daniel mäster. Ja, det mäster. Det mäster god domare må. Ja, ja. Så, och hatta särst då ösne och honom. Och Daniel, profet, ja. Ja. Att han och Jack någon. Hvordan attor til å være til avstått fire. Ja. Fire til togene, fire tøyer som var høyer, og han ble setter hakker en tøyer, og så framvis. Ja. Ja. Og ja, nettopp. Det er nok så lykker, Josef og Daniel. Ja. Og eisene, altså, enn det er så halvt det her må nok være at det er mest virte personer i Gamla Testament. Ja, men det er mest rønt også. Ja, det er mest rønt. Også vinner ikke Daniel, altså. Det er smavis. Nei. Alltså det huxar om röntorna i livet torra. Och självant är det inte till röntorna vid färre jöknon. Men rönt är en rönt som ska visa hur det kommer ut ur röntorna. Till akkurat det. Han säger här vi tar i Korint att döma och i samma sammanhang att döma till inte fyra tøyene. Ja. Var en herren kommer. Ja. Det är gott att minnas. Det till här och vi vet kräver jag vara och för halten och onka till för att döma näkran till döma vi till halten. Ja. Vi dömer till domen har gått avsagt och han har gjort allt fullkomliga fullkörst. Ja. Han alltså faktiskt är till näka du starkaste som vi vill avvara emot. Ja. To människa kvart och en är som dömer, ja. Vi tar att dömer annan för dömer till ju det själva, va. Till det här ösnet tar du först för döma andra människor så känner du en onter att det är
att du som dömer är du inte ja, vad stämmer här i Rombraun och 2? Han säger faktiskt det att Ja. du som dömer gästa samma. Ja, Alltså kär Rombraun 2 är ja, ja, han säger två människor. ja, Kvart du så är som dömer. Hever du ånge avsakan. Och du som du dömer annan fyra, fördömer du ju till självan. Du som dömer gästa samma. ja. Det är, jag vet inte om vi alltid har fått fätter och jas när. Nej, det är inte nämnt av författare och ja, sånt. Du måste nästan vara löjtare än uta. Ja, Ikke døma, og så sørst du det øyelig grått, at hvis du først får døma en som du tenker at han retten, ja, så kjenner du det samme som han, vi er døma. ja. Det är akkurat det. Och ja. Det är helt klart att det ligger slett inte upp till och att döma näkrarna. Det er det som er, Ja, og det sørger vi til Josef ånga til gjør. nej. Han gör det ångande. Altså han er sånn grønnelig og i sånne søk, og så tar han vel, kommer i huset til Potifar. Potifar han får kærløk til den mannen, og han får alit av honom, og da øynest han lukter honom der hans egna kona. Da sier han vi henne, at hun vil ha henne, Ja. og det var hun ikke nøgt vi, ja. Tog jeg, hun vil ha. Ja. Men han sier det bara vi henne, og hver dømte han fra, sinte mot det godt. Ja, nettopp. At gjør han så stora sinte mot husband av møgnen, at litt ikke kona hans herre. Nei, det kan jeg ikke, tog jeg. Gjør så stora sinte og sinte mot det godt. Det var her og i. Ja. Det är akkurat det. Ja. Och det är nu då som är ultra Rombraun 2 är det här. Alltså vi har att ta ligger till ochara halt. Ja, Att släppa döma. ja, Och vi halta att vi har rätt. ja, Men vi är visst ofta sannfört om det. Och så säger vi ja men Bibeln säger det. Och så kommer vi ett till öron som Bibeln så ganska är klara på. ja, Men hon gör ångan tog rätt till att döma. Alltså ut tog nudja människan som är skapt efter gode, ja, ja, som det har sagt. Ja. ja, Så ligger ingen domer. nei, Det ligger ingen domer här. Ja. ja, Och det hever ofta till öjla stärslmån. ja. Han sier i Øyne Sanche at deg og dømer 18-4. Og løyen er ei helder lang. Om hon menkan dæper åman og øyen mørk og trang. Og så fer han inn i kvoi er hun ikke hatt her. Hon kan tidsas mørk og trang. Det er to Jesus hever, sier von. Ja. Altså han har gjort det just. Her som det har vært så bønamist, altså. Her som det er en rått. Ja, nettopp. Så vi sitter inne vi her som løntamalen som vi leser om her, tar så kommer til Josef, og så stemte det, han sier hos i årene, som du nevnte jo Jan i Øysene, men Josef sier vi tar vers 19, øttest ikke i ta godsted. Tid hadde du ikke hova mot det mer, men god har jo hova ventet til godt. For jeg lette hente til nå over hent. Og halte han ikke om folk av lov. Øttest ikke. Og så fer han tjøk noen atterlinje her. Jeg skal søke tikkene og kvinnen og bøttene tikkere til gåva. Så det er også han tar og ta seg blodlig av vitt her. Ja. Altså, man må bare akseptere at det er en så gåver ente som god til sist 4. Men han var ikke behagelig affære i jøkken til Josef. Han var helt ikke behagelig til å ta med affære i jøkken. Ta et av myntes jo hva det gjørs til Josef. Ja. Det er sånn Det är ångande lätt att minnas att det ja. Det så jag att öla tydliga Paulus säger. Ja, Sjalt om han var mer klar än några andra iver att det hela verkligen under lådorna så rakte han sig inte själv av världen att vara apostel eller vara tjänare gods. Tog det som man gjort då. ja, Men så tar tegan så att jag det är 4 grund 15.
Ja. Att av nej Guds det som ja. Ja. Ja, men särskilt Jesus blev han tror ju alltid att han han räknar nej vår ut som man säger tror jag att här skjuter vi det verkligen hur han i forhold till väldigt och uppenbarelsen han är finns från Herren om höjtningarna har vi till hushåll Guds nej ja och han säger här ser åren och jag vet inte hur jag så ofta vänt efter till Jesus brev kapitel 3 det är en så märklig kapitel han säger tog på att knömmen i Paulus fänge Kristus Jesus för tickon till höjtningar och så får han förklara att det är som han har fått uppenbara Ja. och jag tog kunde tid att läsa skilja kunskap med om lantar med Kristus här som vi far någon atterlig om hver människa på at noen kunnkjørs. Ikke være. Ikke kunnkjørs. Så som det nu vi antan under å bære høyde og apostlen, profeten hansara, at høytningene vi arvingar, høyre vi til lika med, og jeg parst vi og i lyften av Kristi Jesu, vi evangelien. Og så sier han tjenere tess i våren etter tar nøy og godt som i given, vi velger måtte hansara. Så sier han mer som allra minst heia tøya og öllun høylevun, var henta nøy given, at kunnkjera høytningen evangelium og euran særskere rygte om Kristus at opplysa öll om hvordan hushalt vi landarmalen, og fra evgen tøyen har vært fjalt i gode, som alt er skapt. Fyrir han markfalte vursdam og gods nu vid samkomne, skulle være kunnkjørde tikten og valten i himle, og heter evgen fyrir atlan gods. Man falt fullförde och i Kristi Jesu hade åkare. Alltså det är helt otroligt. Ja. Måner och vad han är och vad han är. Helt sikkert. Och tar man så hoxar om Guds visdom och just nere. Ja. Hvis vi som människor skulle välja omkring ut till att fortälja det största tøyen som att fortälja, Ja. så leider vi mittlen til best, ja. De som har skikket seg best, eller kan man skal si, ja. Men her fer han akkurat øvet, mer som allra minst har vi tøye av øtlån heileven, hver hentet nøyen given, at kunngjøre hetningen evangeliet. Ja. Men det är så stärkt tøye vi apostlar som nått till han möter honom, som vi ofta var nämnt för, ja. Hvor du Herre? Jesus, han som du söker det. Alltså han färre grunden allt på en av vägarna vita. Ja. Hvordan han är. Ja. Alltså det är spårningen om han sa farna lov. Det är spårningen om han, vet du inte lov. Ja. Jag känner. Ja. Til akkurat, ja. Och till det som löser problem i lov i åkara. Hvordan baks så lov kan ha varit. Ja. Och en och i många spårningen och många vidskiften så är det detta som löser tropolökan och särliga haltiga att jag gör som löser när så han så störst och jag vara han som han var alltså. Ja. Han hej Guds perspektiv. Ja. Han så sa att det var en atlan och ötlesner som han var färdig jöknen. Ja. Ja, så det kost alla vara kort i fänkhus och så det jag någon drömmar av vara flotter in för konkur han är ju ösne drömmar och sjöner allt möjligt. Ja. Och kunna förklara honom vad det betydde. Och så få högsta starv som fanns det röjtjen Ja. nästan han kanske. Ja. Det är alltså du hvis man skulle huske om det fra början av här som han blev sälter till seg kjeppmennar. Ja. Det och det hade ju faktiskt alla att det inte löv av någon. Det var meningen. Ja. Och det han sikkert till alltså till filtan av rastlig och ötta. Och det var öjligt att hvis han sa fokus bär hej värre här. Ja. Och inte rocknar vi god, men han rocknar vi god i alla vägen i jökna. Ja. Och det är som är förstående i jökna. Jag vet inte vad jag kan säga, men det kommer att det här inne i bojladet att det är två parstar, ja. Det är två parstar. God till alla vi Josef, ja.
Og Josef gjør attesvær til Guds atlan. Ja. Hvis det ikke attesvær er her, da, Ja. og det av fjallet at hugsa tankene at Gud, at han faktisk bodde seg så djupt, så lengt nye, at han iverleter åpert til okko mennesker, Ja. som han sier det, og jeg sånn her, sier det genga standa, som jeg ångte av lyst opp i tjeja, og her sier han, kommer han til ena punkt her, hver han tåsar om at Guds sjåls ivergjøvelse til okko mennesker. Ja. Vi tåsar om at vi skal gjøre okko iver goda, Ja. men til at Gud gjør seg sjølvan iver til vanlige mennesker, Ja. som han gjør det her vi Josef til dømes, Ja. og som han gjør eisende ta han gjør mennesken en godomlig åpert i verleggene, og det her gos atlan vi samkomne, vi kyrkjene, Ja. vi likamnene, det at Gud gjør seg sjølvan iver til okkom. Tog vid og i hans sted her. Ja, det sier han klart. Ja. Men nu la jeg tankene inn av akkurat det samme som vi har opptatt i søstene. Det er samband med Josef og du nevnte Daniel. Altså, hvordan bevuster der var så et kall. Ja. Så alla tøyna. Ja. Ikke du der så seg selv av hverandre. Nei, men til annars er det ikke klart det. Nei. Og man bevisst så et kall, så måste du teka avgjerer som ikke alltid faller utlom vel. Det er sannhet. Tøy, at du er arbeid altså nekvom. Bær i okkara lutla landet har vi så veldig arbeid i for okkara tjonafellevun og i for okkara bøtnon og så framvegis alt det her. At det blir til at en parst for å loge av tog at en annan for 4 måneder og så framvegis. Det er så øyelig nek som gruper inn i akkurat lov, og i samkomne og atterstand, ja. Ja. At dette ble vi å komme framfyrer med her. Ja, ungen klarer vil sagt at det er ødlom til viltar. Nei, akkurat. Jeg husker tankene Jan Estad, det var den ja. Ja. Men det som jeg husker om Estad, det som har vært fremme nå, Ja. hver i danska stjøttenen, Ja. røyner for fæter i en av som personer som i Dubai, og som hever tilvita snutt danska staten 4 milliarder av kronerne. Og hva det så til? Jo, det 4 sånne egne velvære, og hvis man ser ganske grovt på det, så kan man si, ja, men danske staten så ryker og så videre, ja. Men de pengene som han snøyte seg til, de kommer mangla ui. De mangler ui. Ja. Nekva ses ui det danske skipene her. Ja. Penger skulle til sjukhusversk og alt mulig. Et av viktig å være av ene vi politikere hva de bruker pengene til. Men tar man til vita, til tuska seg penger, eller okner, for å ryka seg sjølvan. Og man stender pura undrande og hukser, altså, hvordan kan man gjøre hatt det? Og jeg hukser eisene om personer som tilvita selger rusevner til ungdommer. Så er det lett ikke løyve til dem. Nek ved at de kommer omgående fyrsjatter, og tog bedre nek kom fyrsjatter, eller nøker kom fyrsjatter. Men det at man virkelig kan gjøre dette i måte menneskene. Altså, det er akkurat øverst av veien. Men akkurat kall som Guds, som Kristi likam for akkurat øverst av veien. At tega fråken sjølven for å gjøre ørene. Ja. Nei, det bare sånn tanke som kom til meg nå, da vi sitter også om det her. Så det her
Ja, kvart svære til hemses nei, ja. Ja. Det akkurat det, ja. Ja, nettopp. Og det evangeliet om Jesus Kristus. Det er ikke annet, og det eisende til disse personene som gjør disse gjerene. Det en løte vinninger til å ha. Ja. Av at faktisk utnytta andre. Bæg ut det store og det små. Men eisende for det eisende fyrirgjøving. Og fyrirgjøving som ganger ut fra Golgata, det einaste hjelp til mennesker, men det verilig hjelp til alle mennesker, lukka mye kvære. Og du kanskje også som sitter her nå, ja, nå får han så øyla lengt at du som stjæla milliarder og at utnytte unge mennesker. Jeg vet ikke hva du føler at du hever, det du ber på, men jeg kan også si det rett. Utfra i årene som vi leser her utfra, at Paulus omtaler seg som den største synderen, og at han hever finnes fyrirgjøving. Ja. Det vil så si at vi tar så om en fyrirgjøving som avmarska. Og han har unge avmarsking, og i kvarjon vi så enda har kunnet kjenne noen seko, ja. Så det en avmarska fyrirgjøving. Ja, og så nu fått leien nere at det Jøfsbrand, tror jeg, som sier Paulus, som allra minst har vi toja av ötlån høyloven, var henta nøye given av kunnskjer og høytningen om evangelium og den særlige rykte om Kristus. Og til det som vi stand i, vi jo høytninger selv. Ja. Og opplyse øtlom hvordan hushaltet vi landarmalen, og fra evig tøyen har vært fjalt og gode som alt har skapt. Og det er store år. Og så sier han 4 at markfalt er vursta med gods nå vi samkomne, altså vi de tryggvante, altså. Samkomne skulle være kunnkjørt og tikkene og valgten i himmelen. Etter evig 4 atlan gods, som har fullført i Kristi Jesu herrakere. Og i hånden har vi dervi og etgang, vi alite, vi trunner jo han, tog bie tikkene om ikke missa møte av lojen og moin og 4 tikkene, der jo høyre tikkere. Og tog det bare knø moin og 4 fjæren. Altså, det så øyne motsetninger. Ja. Og tikkner og valgt skulle fra undervisning fra akkon og i godt samkomma gjør. Men du tar så også om det som suttje i heimen der, det som 4 ganger, rett og slett tatt på akkon og i Europa, det krutje som gang 4 seg, ja. Hva det som stender 18-4? Det ikke akkurat valgt og tikkn av de ønta som driver henne ønskapen fram. Ja. Og til her og i vidt til å kunne gjøre Guds visdom og Guds visdom fra opphavet av. Ja. Det stender om Tjauen og Johannes Tutja. Han bare kommer for og få komme og drepe, sånn. Eller ikke øye og få komme og drepe. Ja. Hatt ikke menneskene tar seg om. Nei. At det tar seg han som virker og i menneskene, som gjør oss slik. Akkurat, ja. Ja. 4 markfalte visdom Guds nu vi samkommende skulle være kunngjørte tikkene og valgene og i himmelen. Ja. Altså ut i antallige faktisk. Ja, ut i antallige. Ja. Altså hvordan vi livet her av falten sammen. Vi har noen og sammen vi kvar nøren. Ja. Vi antar Guds og i okken. Så dette en veldig gymsteiner i egen Guds. De som har hånden tid, og som livet vi tog for egen. Så et livet gjør. Ja. Jag vill ha någon till tjänst, va? Ja. Alltså jag ber honom fram lika mockare. Nettopp, ja. Ja, akkurat. Ja, till det här det ligger då. Och det så också om hur einfalt det att tror anka möjliga självor att bruka det lika rätt. Men du kan låta han släppa bruka det. Så han till lov, va? Och du har ju inte annan lov än han. Hvis du läser rätt så Kristus okra lov,
Det gamla livet var inte liv, va? Det är färdigt, ja. Och det var det nöjt. Och allt det där från gode som och Kristus är samtidigt och vi sig själva, no? Fullständigt, ja, gjort lagt vi han, no? Ja. Det är akkurat det, tror jag att jag också, när om att jag är snöd till tanke som jag vill framför mig, men kan då vi väl känt för så det är, ja. Men vi har ofta linte till som människor, sikkande människor. Ja. Att vurdera personer ut fra hver status der hava og i andaliga sammanheng, ja. Men ungen, ikke ett menneske, hva ikke Paulus, eller Daniel, eller Anja, eller nekar andre personer, nu nevner vi bare se personer som vi er her, ja. Ungen av okkod nå fullkommen til at vi kunne si at vi har nok til å frelse oss selv, ja. Hvis det ikke, altså, God har ju faktiskt tatt det kommer här till frälsarna. Ta hej God släck allt åkom. Nej. Nej, han fann det av tog och till det som 3 kapitel i Rombrand omtasar det. Ja. Där vi är inne i ören kapitel. Ja. Att inte en rättvise fanns. Inte så mycket som ena. Och tog måtte God bruka sin egna son. Ja. Som han är fullt allt då. Som han som jag har tackat till, säger han. Ja. Da sier han vitt her av fjallen her, ta et skutje kom ut der. Hesten er sånn må inn elsker som jeg har takket til. Høyre han. Og til her og til lykker. Og til det så, og med det godt for åkene, minne åkene for en annen, at det er bare og Jesus. Det er ikke nøkron øren. Og tar vi minne åkene for en annen og et her, samtidig så kunne jeg vite at for alle menneskene eisene, att to och för enast en av kom. Här var vi i Kristus. Ja, det tar sig att vi som tycker Jesus är åkt. Ja. Och här var för så att akkurat samma vidare för gott. Akkurat. Här är inte månader, ja. Så att han mal lösa ett öde problem i livet och så. Men det gör det. Vi som är så avfullkomna, lycka väl. Ja. Det är akkurat det. Ja. Det är alltså. Att det gör det är så att ta man ser att det gör det så lätt att kunna fävna andra människor. Ja. Men därför kom en person till mig till några år sedan och några år sedan nu. Han fortalte att han och arbetsplatsen har varit runt till alla kollegorna och spörstar om de frälster. Och det här svära ägle imest, onkra har ju visst till att han var döpt och konfirmerad och onkra andra till också Anna. Och han lyckas mycket kunna svära, så har jag bara svära att nej, så är det inte frälster. Ja. Så säger vi han, hitch på han, vad ska jag ska för en tur att ska vara runt till ödlat. Och ska ta och lägga armen ner och herrarna och allt det. Och så ska spyrja dig. Om det är klar över hur välkommen det är till god. Han var hukt ju på mig och så skilts vi då. Men att här är verkligheten. Att först enaste människa är så hjärtaliga välkommen till god. Ja. Men okkara naturliga människa. Det vill gärna ha tänka på plats. Fettlig hack så vidt vi inte det. Så glömmer vi till att vi kunde bara svära för oss. Akkurat. Och det var ett annat människa att svära för sig. Ja. Det är inte, det kan inte svära rus. Nej, det är det. Och sen har vi ofta också med det här uttrycket som kommer fram att har vi inte låtit sint de andra. Ja. Och akkurat vad det ständer till. Det kan man finna. Ja. Och så säger han, halt det själva en röjnan. Ja. Alltså, hur så vårt fävner och så har ett uttryck. Ja. Det är Timoteus 5:22. Ja. 5:22, ja. Nettopp, ja. Alltså, tar man fävner och det är vårt och så har ett uttryck som har ett uttryck, ja. Ja. Du sars kanske ankran som inte klarar det så väl och du kanske vilt han har väl några väl engar här i samband med
samkommelasle och så vidare, ja. Ja. Och han säger det till skriften du måste inte mulbinde oxan träster och arbetsmären lösna värder och tack inte vi kläver mot en äldsta och till 203 och vittnon. Ja. Timene synda skal det ha ed så att det höra så är ni hinner kunna ha ötta. Och så säger han här att är vittne för gode och Kristi Jesus och hinner utvalde enklon att du måste akta efter ödlon häson utan fördom och att du inte gärst av partakänsla. Ja. Och tar det han så säger att här du kommer vi nu. Vi är inte kjöldra att lägga händerna av näkran. Alltså till att säga vad sikna till som vi kommer att göra. Have inte lot och synton andra halt till själva regna. Ja. Ja. Helt otroligt alltså. Ja. Alltså kvart och jag har från ungdom jag har sett mig på plats alltså. Och i min hjärta är för gott det alltså. Att kvar hever inte nok för sig själva, no? Det är akkurat. Men samtidigt så må vi anse etter at vi ikke missbruka næka høve som vi tar bæg til at det gjør skaft, men alltid er rettan hårt. Gjev okken under til som vi vita vi ikke var fullkomne i. Ja, det är akkurat det och ta det så sikna här var en färger som inte fördöms. Som uppmuntrar oss till att komma till syna. Ja. Vi alla så vitbergas vi alltså vi strujas vi. Ja. Så är det här nu är vi nog kommit till ändan här svärra. Halleluja center. Ja, och så också med det att kvar är marsch är några marsch för kvar om vi kunde komma till hans vi. Det är ju inte marsch för han är så utgång till alla människor vi sen har det anta alltså. Ja. Så ja. Om man inte kan bruka akon till det, ja så kan han så alltid få ta ordning på andra maten. Ja. Det är ju också sagt att jag har ju ångat till lagt närkant till Jesus som inte vill ta med det mer. Nej. Men så måste Herren kanske en annan. Ja. Så han har ju sån där han vet också i Jesus Brown tror jag. Hur fjälltatta samkommande är alltså markfalde vursdom och gods. Ja. Och Jesus samkom. Nettopp. Ja. Markfalde vursdom, va? Ja. Helt otroligt vursdom. Ja, det var Jesus tror och i fyra här tar han nettopp om det här likam som är samma sätt. Ja. Och som växer upp till hötte som är Kristus. Ja. Ja, det är nästan så. Ja. Nej, jag också vi skulle köra bänge för att komma till hans vi tror så vi följer till rockna. Tror jag att han för ett är så till att han känner rockon men han inte av vi själva. Ja. Skulle ge upp. Så jag säger det så också något helt avvist där. Ja. Och det är visst också om gamla det att han skulle uppge till skatt. Ja. Så var kunde kanske samska standa såna runt vi kvast. Ja. Och det Ja. det blev nästan fläsch till alltså. Inte också vanlig löntagare, va? Nej. Du myndläggan tar vit allt om och tar brukat det till fullnara. Det känner för jag kronor vid dig inne. Och kunde finna på visst det ska vara nej och det sprida ja men alltså. Det är misstankslut. Vad det heter för något? Jag har inte gjort för toy. Och känner helst något som är gjort för toy, men jag vet att det är till steg, va? Ja. Men Gud är inte så läst. Han kommer inte och sätter okon till ansvar för vad det heter nu för något. Men han önskar att vi kommer själva till hans herre och vi är väl mötta av honom. Det är alltid. Vi är alltid väl mötta av honom. Lika mycket kvart. Ja. Och han är god att komma till. Allt. Och om vi inte stolar på några människor så kommer alltid lyda han. Och vi tar personlig utgång för en av oss. Ja. Ja, fantastiskt. Ja, vi är så kommit till ändan av så sändning så är förspira Paul man ska börja bön sam vi också. Ja, gå fej.
Vi tackar till er för att vi kunde sitta samman och samtala och hända en hatt. Och dvälja vi till ett år som du själv säger om. Att skriften är inblåst av god, det är nyttligt lärdom till uppfostrande rättvise. Så Guds människa kan vara fullkomlig först för att göra allt gott verk. Och tack för att du säger att skriften. Ösne gamla testamentet, ösne till Herre som vi har dvalt vid i det, som har hjälpt oss så väl att söka Guds lovåkare kan föra fram, bäge träd i vigångt och motgångt, bäge glädje och sorg, och ösne Herre träd i vid, som Jakob säger, han säger han som helt ute frösting, ta i livet till röjn han, skal han få krona lussen som god til å lova til han som elsker han. Og således dette løyve, Herre. Og hjelp til åkken her, ikke at dere kom omtan, jeg vil tikta jeg av til her. Tog du tiktar kvantan sånn som du tiktar det av. Og du gjerst av kærløyka. Jeg får fram til av i løyven, og løyve åkker som du annars ikke kan få fram. Så takk for det. Den hatt til livet og på og i lika med okkara. Og takk for hvordan vi kjenner til som tann vi alltid er rønter, til fullna rønter. Så prøysa være til ditt navn, og i alt og alle ræver. Amen. Amen. Så var hesen pastoren av Gjerstamal kom det enda, og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og Paul Fære, og Daniel Adol Jakobsen, vi takkar for okkom for hesefer. Pastor som har vært omtann hesar sendingene å finne av YouTube, og til Iktus Sjånvarsp, som du kan leite etter pastoren av Gjerstamal. Og hesen pastor han kommer eisen her, og han kommer eisen over sender av Skjei, Kristelig Kringvarsp. En annen fer, tusen takk for Jesus for.